som en händer så slut aldrig kämpa. Det löser sig med tiden. Så länge du bara kämpar på och ser ljus på din framtid så att det kommer att ordna sig. Tappa aldrig hoppet bara. Det löser sig. Men vad ska man göra när man inte vill vara kvar? Fortsätta kämpa till det sista andetag. Vad ska man göra när alla skiter i? Skit i vad de säger, du är värd ett bättre liv. Vad ska man göra när tårarna rinner? Håll huvudet högt, det snart vänder vinden. Alla snackar på mig, jag fattar inte vad. Vad ska man göra när man inte vill vara kvar? Fortsätta kämpa till det sista andetag. Men jag kan inte andas, jag vet inte vad som gör att jag mår som jag mår idag. Får inga svar, varför jag inte mår bra. Men jag har valt mig vid livet som jag lever i. Men jag vill kunna leva enkelt utan hjälp av terapi. Stoppar i en medicin och försöker dölja smärtan. Men ärren finns där och svider för jämnan. Vad ska man göra när man lever i en mardröm? Fortsätt att kämpa, du är inte kvarglömd. Vad ska man göra när man sticker ut? Fortsätt vara dig själv, hela livet ut. Vad ska man göra när man lever i en mardröm? Fortsätt att kämpa, du är inte kvarglömd. Vad ska man göra när man sticker ut? Fortsätt vara dig själv, hela livet ut. Jag menar, tänk nu alla gånger jag har fått en käft. Men för jag har sagt emot och vågat vara mig själv. Vad ska man göra när man vill lämna världen? Du får kämpa vidare, hela vägen. Det är inte som det som vissa andra tror. Nej jag vet, men jag stöttar dig min bror. Har aldrig mått så dåligt som när pappa dog. Jag tog mitt andra steg efter att jag föll ihop. Nu är jag här vid sidan av graven. Jag sörjer mig med spriten, ensamhet och bladen. Hjärtat stannar, det pumpar inget mera blod. Jag kanske ser glad ut, men det är bara vad du tror. Vad ska man göra när man mår som mig? Man ska kämpa vidare och aldrig säga nej. Hur vet du, hur gör du precis som mig? Gäller att vara vaken och aldrig säga nej. Vad ska man göra när man lever i en mardröm?